Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi testa nyheterna från Kaja. Vi ska testa bland annat en sheet mask. Vi ska också testa deras två nya bronzer. Och jag tänker att vi ska göra det tillsammans idag. Jag har också köpt alla deras nyheter och kommer slänga upp en snabb tävling på min Instagram. Där ni kan vinna en bronzer, alltså en glowy bronzer, en matt bronzer, borsten och alla sheet masks. Och det är riktigt rolig tävling. Och jag lägger upp den på min Instagram. En länk finns här nere i beskrivningen. Och jag pinnar en kommentar i kommentarsfältet. Om ni undrar varför det ekar lite grann, så sitter jag i mitt nya sminkrum. För jag har precis flyttat. Den här videon kommer lite tidigare. Det kommer komma lite mer flyttvloggar och så. Men jag vill säga att ni ska få se den här någon gång. Och det har verkligen bett mig. Och jag känner för att testa ut mitt nya sminkrum idag. Så jag börjar med ursäkta att det är lite boxigt och lite eko. Jag har inga mattor, ingenting på väggarna, ingenting sånt. Förutom min nya bakgrund. Så att jag hoppas att ni är taggade. Låt oss hoppa in. Och vi ska börja då med kikmaskarna. Kaja Cosmetics, eller Kaja Skin, har släppt sheet mask. Och jag har gjort en full recension i flera delar med Kaja Skin, och det var ingenting för mig. Och däremot så tycker jag att sheet masks är superkul. De har släppt en variant som heter Stress Relief. Det ska vara en väldigt återfuktande som passar bra för torr och känslig hud. Sedan har de släppt en Skin Boost for Normal Skin, och den ska vara mer glow och återfuktande. Och sedan har de släppt en Find Your Balance for Oily och Combination. Den har lactic acid och niacinamid som jobbar. Lactic acid är lite exfolierande, milt exfolierande. Och niacinamid är en sån här riktig balanserande och hudbarriärstärkande ingrediens. Och jag känner lite min hud nu. Jag har varit iväg, som ni ser, jag har lite munsål och sånt efter, du vet, efter stressen av att ha flyttat, allt sånt där. Så jag tror att jag ska ta den här som är för lite mer känslig hud idag. Och en av er har som sagt chansen att vinna alla de här. Och i varje sånt här paket så är det 5 stycken sheet masks. Jättebra att de släpper, vet det, att de släpper dem i 5-pack tycker jag. De här maskerna är också gjorda i Korea. Vilket är liksom meckat för sheet mask. Alltså K-beauty, alltså koreansk beauty, är ju typ egentligen nästan alltid först med allting. Och det gäller även här. Det står i alla fall då: this gentle and fragrance free sheet mask, alltså ingen parfym, precis som de vita produkterna i deras Kaja Skin, är utvecklad för torr och känslig hud. It feels like a gentle hug on a stressful day. Ta på masken på ren hud och lämna på i 20 minuter. Avsluta med din favorite day or night cream. Och jag har faktiskt inte kvar mina Kaja Skin krämer, så jag kommer ta en annan däremellan. Men nu applicerar vi en liten sheet mask. Jag kan säga direkt att de är väldigt blöta. Det tycker jag om. Och det är en ganska typisk, alltså jag har sett bilder på det här, som det, som jag ligger lite efter i alla släpp nu då i och med min flytt. Så har jag givetvis sett ganska mycket både recensioner och tankar och så om de här. Men jag försöker alltid att behålla min egen åsikt. Jag antar att det är därför du är här, för att du vill se min åsikt och inte andra människors. Så det ska bli jättespännande. Oavsett så kommer jag testa alla de här sheetmaskarna över tid. Nu ska vi se. Det är en tygmask, eller vad man ska säga, en papper, alltså ett arkmask. Den är inte gel och ingenting sånt, utan den är lite så här klassisk sheetmaskig. Jag gillar fitten, den är inte jättestor. Och det är också väldigt svårt att prata när man har såna på. Den är inte jättestor, men den är väldigt, väldigt blöt, vilket jag gillar. Och den sitter faktiskt helt ok, och den är väldigt, väldigt liten runt ögonen. But that's fine. Jag låter den här sitta på lite grann. 20 minuter kanske är att överdriva. Jag tror att det räcker med typ 10. Och sen så kommer jag ta överflöd på händer, nacke, hals, you name it. Så vi hörs igen om 10 min. Okej, det har gått ungefär 12 minuter. Alltså jag tror innan jag rutar bort den. Alltså den har fruktansvärt plattform, jag måste ta det, jag ser ingenting. Den har fruktansvärt passform. Då vill jag verkligen säga dock att jag har större ansikte än vad de flesta människor har. Alltså jag har väldigt stort ansikte. Men fruktansvärt jävla provocerande. Det jag kan säga är att det är väldigt mycket serum på den här. Alltså kolla nu. Fattat jag då att den på mig 12 minuter. Och nu trycker inte jag ens hårt. Utan det är väldigt, väldigt mycket serum. Och det är någonting bra. Absolut. Hade jag nu gjort det här när jag sitter i soffan. Då hade jag gjort det på hela bröstet och dekolletaget och så. Men jag brukar använda de här. Ska lägga bort den. Egentligen överallt. Jag ska låta den här sjunka in och fortsätta lite.
Man kan lägga crème direkt på, men jag låter det sjunka in lite lite grann, för jag är väldigt väldigt blöt. Men just den här vita stress relief känns väldigt väldigt bra. Den är vattnig men den är ändå lite flötig. Den har ju rosehip oil och vad det mer. Shea butter och rosehip oil. Och det är två ingredienser som min hud i alla fall tycker jättemycket om. Så I'm very excited. Men jag låter det bara sjunka in bara lite lite grann så att det inte ligger och dryper på huden. Men det var väldigt mycket produkter och det är någonting bra. Det är ännu mer produkt kvar än här. Det finns en del sheet mask som är otroligt torra. Så det tycker jag verkligen om. Och tycker jag om den här, alltså känns min hud bra efteråt. Det gör inte ont på mina eksem, ingenting sånt. Så det är ett väldigt stort plus. Om jag tycker om resultatet, då kan jag komma förbi passformen. För nu gjorde jag lite saker, vet. Tog fram saker, plockade runt lite, pratade lite med Fredrik. Och vanligtvis när jag sheetmaskar, då sitter jag typ vid datorn eller i soffan liksom. Och då rör den sig inte på samma sätt. Så bra, den har redan börjat sjunka in ordentligt. Men jag låter den sjunka in lite grann och sen tar vi en kräm och fortsätter. Okej, så jag körde en av mina favoritkrämer just nu. Jag har använt den här egentligen hela vintern. Det här är Linda Johansen SOS Cold Weather Cream. Svintrevlig kräm. Jag brukar ha, den sitter jättefint under smink. Men skitsamma. Nu så är ju, det är ju bronsen och det som är i fokus. Och jag har ju jättemycket video på Kaja på min kanal. Egentligen på alla lanseringar. Minst sista året, men antagligen mycket mer än så. Och jag gjorde ganska nyligen ett full face av Kaja där jag pratade mer om vad jag tyckte om produkter när jag använt dem ett tag. Och där pratade jag också om mina favoriter. Så jag tänker att jag applicerar smink nu basen som ni har sett tusen gånger. Jag börjar med Red Carpet Prime som jag älskar. Jag måste säga att jag känner verkligen hur återfuktad och plumpad min hud är efter sheetmaskarna. Det gör mig jätteglad, inte nödvändigtvis chockad men glad, verkligen. Kör lite på det. Sedan hoppar jag över på min stick, foundation stick. Och jag gillar inte Kajas flytande foundation men jag älskar BB-sticket. Det här är 10V och jag kommer bara lägga lite, lite täckning helt enkelt. Jag tänkte göra en ganska flowy och bronzig look med en röd läpp. En av Kajas absolut bästa produkter är ju That Dewy Look. Och jag sprider ett lager med det innan och efter som jag lägger deras puder. Så spray och puder och spray igen. Och där är egentligen, ja vi kan ju lägga lite, nej vet ni vad, jag lägger rouget och highlighten allra allra sist. Bara för att vi inte ska förvirra vilka delar som är bronzer och sånt sen. Men jag ska ha lite annat smink på mig och jag tänker att jag gör inget ögonsmink och så med Kaja. Utan jag tar på en röd läpp och en eyeliner. Och sen ska vi äntligen testa, äntligen, äntligen testa bronzerna. Så, nu har jag då lite fronzer och lite läppstift. Om ni undrar, jag vet att frågan kommer, vilket rött läppstift det är, så är det faktiskt Pat McGrath Labs. Och det här är för en Elson som på riktigt är den mest smickrande röda på alla. Spelar ingen roll vilken underton, hud, alltså hur mörk huden är, ingenting. Alltså den här är fin på alla. Och jag älskar ju ett bra rött läppstift, så det är ett väldigt krämigt, lite semi-matt variant. Jag tror att det här är deras matta formula, matte trans lipstick, ja. Men den är ganska krämig för att vara ett matt. Vill man att det ska vara matt så hade jag blottat av och lagt lite lite puder. Men jag gillar ju det lite krämiga. Så, jag måste säga att min hud känns så himla fin i och med sheetmasken. Jag är riktigt imponerad. Alltså jag trodde inte att jag skulle vara det. Jag ser jättemycket fram emot att testa dem mer. Jag kommer definitivt göra någon typ av uppdatering med sheetmaskarna. Nu ska vi äntligen testa bronzer. Kaja har ju sedan tidigare en bronzer. Och det här är då, den heter bara Kaja bronzer i Ladig har jag. Den absolut, eller jag vet inte om man säger så, men i den ljusaste färgen då. Det här är en lystergivande, väldigt, väldigt mjuk bronzer. Man kan ta nästan hur mycket som helst. Den är väldigt, väldigt mjuk, väldigt, väldigt fin. En av Kajas bästa produkter skulle jag säga. Nu har Kaja ett väldigt, väldigt stort sortiment och jag gillar mycket av det. Det är få saker som jag liksom inte tycker om. Sen är det en del saker som jag älskar och det här är en av de sakerna som jag älskar. Jag dras gärna till den. Men nu har de då släppt två stycken olika varianter. Och jag tänker att vi kör hälften hälften eller något sånt. Och jag tänker att vi börjar med den här. Det här är den matta bronsen.
Och det här är alltså Kaja Matte Bronzer och jag har köpt den i färgen Santorini. Och på min Instagram så tävlar jag ju ut en bronzer utav varje. Och då tog jag bara en mellanfärg som förhoppningsvis passar majoriteten utav er. Jättesvårt, jag kände inte för att köpa alla för att den personen som vinner den kommer inte kunna använda alla och så. Så att jag har inte tagit de här färgerna i tävling utan ni får läsa om det på min Instagram. Men det här är i alla fall Santorini, den är väldigt väldigt varm. I like that, en bronzer är varm. Vanligtvis applicerar jag min bronzer med något sånt här. Speciellt när den är matt. Men, som ni förstår så har jag en Kaja borste. Och det här är alltså den borsten då som de släppte. För det första så har de släppt de här då i den här kromade varianten. Och det tror jag är det första de har gjort det. Det här är i alla fall Kajas F18. Den känns lite bekant. Nu har jag ingen produkt på då. Det känns som att jag har den här. Jag har alla ansiktspenslar från Kaja tidigare. Men jag använder inte dem så jättemycket. Mina favoriter är Hiccup och Flare. Och jag använder ärligt talat absolut mest Flare. Men vi ska testa den här. Så jag kommer helt enkelt bara att ta Santorini. På hela penseln. Slå av. Och sen ska vi se hur den applicerar. Jag har inget puder i utsidan av mitt ansikte. Simply för att jag är torr. Jag har aldrig puder. Det spelar ingen roll vad det är. Jag vet att det är ganska många som brukar säga. Oh, men det gör inte som Kaja skriver. Men jag är utbildad makeupartist. Jag vet vad jag gör. Jag har sminkat massor av människor. Och mig själv i väldigt många år. Så oroa er inte. Det viktigaste är att man inte går in. Gud vilken fin färg på mig. Att man inte går in med för hårt tryck. Och jag är liksom inte kladdig där. Men jag är inte heller helt matt. För det skulle kännas superkonstigt på mig. Men kom ihåg då att börja som jag gör och bygga upp den lite. Jättefin färg på mig. Jag valde verkligen rätt. Jag tror att Santorini var den allra ljusaste. Jag såg då på den som jag köpte till tävlingen att den var inte så mycket mörkare än vad den här var. Men det är också lite svårt ibland att se i pärnen liksom i den här. Den är verkligen matt och den heter ju Matte Bronzer. Jag vet och personligen tycker jag nog egentligen samma när jag sminkar andra människor. Och det är ju helt enkelt att jag älskar att göra saker matt och tillföra lyster där jag vill ha den. Det är väldigt stor skillnad på att inte sätta ansiktet för att man är torr som jag till exempel är. Och att sitta för att det ska sitta. Idag filmar jag bara, jag ska ingenstans, ska inte göra någonting. Och i regel så ser puder ganska crusty ut på mig. Som ni ser så är den väldigt matt och därför tycker jag själv att den blir lite fläckig. Men det jag också kan säga är att jag gillar inte penseln. Det här är en rouge-pensel för mig. Jag har en större till det och jag har en helt ren flare här. Jag ska se om jag kan. Jag får nog ta lite bara för att det ska glida på. Men jag slår av så att jag inte får så mycket mer. Jag gillar ju dock väldigt mycket bronzer. Jag fattar också att det inte är alla grej. You do you boo. Jag tycker att den är lite fläckig. Och jag vet att ni kommer skrika och bara ja men du måste sätta under. Och svaret är, ska du använda väldigt väldigt matt produkt så här så ska det nog vara ganska matt under. Men jag tycker att den är fin. Om ni kollar här på kinderna så tycker jag att den sitter superfint. Personlig preferens givetvis, men jag gillar som sagt en ganska tydlig bronzer. Alltså mycket liksom. Och en bronzer är varm, en contour är kall. Och nu kliar det här lite på min snok som vanligt. Jättefin. Och vill man blända ut allting, jag går alltid in med svampen som inte har någon produkt på sig. Och bara jobbar in det i varandra. Och det tycker jag liksom gör en finishing touches. Men den matta, superfin, den är verkligen tvärmatt. Det finns ingen typ av lyster, ingenting sånt. Väldigt, väldigt bra tycker jag på. Jag vet att vi vill se lystriga och sådär ut på sommaren och så. Men det funkar inte riktigt så om man vill att sminket ska hålla väldigt, väldigt bra. Utan jag tror att den här kommer bli alldeles perfekt nu till sommaren och våren. Superfin bronzer och ärligt talat, Kaja gör helt fantastiska puderprodukter. Alltså jag älskade rougen, jag älskar den här rougen som jag ska på över sen. Det här är ju Kajas typ lyster rouge liksom. Superfina, bronsen tidigare jättefin, puderprodukterna, alltså de här loose powders också jättefina. Så de har fallit helt i min smak. Men jättekul, det här kommer jag definitivt att använda mer. Och den är verkligen matt. Och nu ska vi då testa den lystriga. Åh, jag är lite orolig. Det här är alltså Loose Glow Bronzer.
Det är väldigt lätt att gå overboard med en loose produkt. Jag är heller inte generellt så jättestor fan av de här förpackningarna. De är snygga som fan. Oj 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 vad fina de är. Men jag gillar inte chromandet så jättemycket, för den blir direkt, ni vet, så här skitig och äcklig. Och de är ganska bulkiga. Jag ser till att halva den här är täckt och sen kommer jag att hälla ut i locket. Det är mycket produkter de här. Det här är liksom 10 gram bronser, du vet. Du kommer ha den här i 5 år liksom. Nu ska vi se. Jag ska börja med att bara se hur mörk jag tycker att den är. Oj vad fin. Oj vad fin. Oj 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 vilken bra färg också. Den här valde jag ju i färgen Florence. Holy smokes. Jag kommer inte använda den här. Jag kan använda den här till rouge sen. Penseln är det inget fel på, den är jättefin. Men den är alldeles för liten för min personliga preferens när det kommer till bronser. Så jag kör en sån här stor. Och anledningen till att jag gillar det är att det är mycket lättare att liksom distribuera, distribuera på ansiktet liksom. Den matta bronsen är mycket mer pigmenterad än den loose. Och det är inte så konstigt tycker jag. Jag tar ut lite till här. Jag tycker inte att det är så konstigt tänkt, för att om man jämför då de här två, alltså den som jag har innan Kajas originalbronser, så är den också otroligt lågpigmenterad. Och det är ju någonting helt fantastiskt bra, att man kan bygga upp den över tid så att man får så mycket och lite som möjligt. Men den här är väldigt lågpigmenterad. Jag får knacka ut. Made in Italy, kom igen då! Helvete, pudergrejerna, alltså puderförpackningen har ju samma, där kommer ut produkt. Men den här var svårt. Nu får jag packa på lite så vi får någon bronzer någon gång. Mm, jättefin. Okej, den här är ännu finare än Kajas andra. Alltså originalbronsen som bara heter bronzer. Men den är väldigt lågpigmenterad, så om du står och väger på två färger, då skulle jag nog tagit en mörkare faktiskt. Om du inte gillar ett väldigt naturligt resultat. Men den är väldigt, väldigt lågpigmenterad. Och som sagt, ingenting negativt. Utan det är någonting väldigt, väldigt bra. Jag bara, spegel. Nej. Jag hade en liten spegel i Kaja, va? Ska vi se här. Jag vet inte vad jag la mitt lilla hjärta här. Min överläpp ser inte fin ut idag. Jag tror att mina eksem är lite kaos efter den här flytten. Okej. Jag tror kanske att ni ser skillnad på sidorna ganska bra. Den matta bronsen är betydligt mer pigmenterad än den lystriga. Och jag vet att det är många som kommer säga, ja men det här är samma sak fast i loose form. Det är inte så att det funkar riktigt att ta fram produkter. Det är inte så att de har gjort den här liksom i en stor bytta och sen bara gjort den i loose form. Utan det är inte så det funkar. Utan de kanske har tagit inspirationer och velat att de ska vara lika, men det är inte samma produkt liksom. Och framförallt så är det otroligt stor skillnad på att jobba med en bikad produkt och en lös produkt. Med det sagt, jag undrar om inte jag föredrar den här lösa. Och det har jag inte till vanligheten alltså. Verkligen inte. Jag tror jag ska ta lite utav den lystergivande även på den matta sidan. Så att det blir bara lite mer jämnt. Jag stör mig som fan, så jag slår skithård och det kommer typ inte ut någonting. Jag ska bara få dem lite jämna. Jag ska ju lägga rouge och highlighter, men bara lite lyxer. Jätte, jättefina båda två. Men jag kommer ju definitivt att använda den här loose mest alltså. Superfin på alla sätt och vis. Jag tar då sen lite Kaja blush i Wild Strawberry ihop. Och jag tar då, vi testar den här lilla penseln lite till. Ska vi se. Ja, till rouge är den här svinbra. Kan jag få släppa en större pensel, speciellt till en lusa skulle jag säga. Nu kör jag lite rouge så inte ser så död ut. Och sen kör vi min antagligen mest använda produkt från Kaja, det är Sydney Highlighter. Och jag kommer lägga den också med den här penseln, den här var jättetrevlig som en multitasker. Om du liksom inte vill ha så mycket penslar i ditt din lilla makeup necessär, så är det här en typisk bra pensel. Som passar till många olika steg. Kolla bara min bas. Mm! I look fine.
avsluta med lite That Dewy Look Setting Spray. Och där har vi sminkat klart oss, hörni. Alltså ett, jag är väldigt imponerad av det här släppet. Men om vi börjar prata sheetmaskarna. Alltså jag har ju pratat om det i videon överlag. Den här kändes jättebra, min hud kändes jättebra. Och en sheetmask är ändå en mask, vilket betyder att det inte är en del av din dagliga hudvårdsrutin. Så jag tycker, jag vill se och känna skillnad direkt när jag använder. Och det tycker jag verkligen att jag gör. Det här är definitivt en sheetmask som jag skulle använda innan jag filmar, ska gå på krogen, gå ut och äta på restaurang. Alltså bara för att ge min hud lite, boom, lite extra någonting. Så jag tycker jättemycket om det här, det ska bli jättespännande att testa de här. Jag tror att jag ska vänta lite med att testa den gröna. Jag kanske testar på Fredrik, han är lite oljigare än mig. Och sen väntar jag tills det har blivit lite varmare ute, så kan jag behöva lite av den här extra exfolieringen. Men det kommer definitivt någon mer content. Berätta för mig hur ni vill ha sheetmaskarna. Här har smetats ut lite mascara. Se till hur ni vill ha sheetmask-recensionen när jag har använt dem lite mer. Men det är som sagt en mask. Och jag gillar det verkligen. Och bronserna alltså. Alltså jag har ingenting negativt att säga. Jag har nästan alltid någonting negativt att säga. Och det skulle ju vara då att den, det kom ut väldigt lite produkt. Och det är nog egentligen lite bra. Jag tror bara att den är väldigt välpackad. Oj, nu gick jag något i ögat. Väldigt välpackad, så det är svårt att skaka ut någonting. Men gud. Är en frans eller? Det går bra nu hörni. Det går så jävla bra nu. Jag hade skippat penseln om du som sagt inte vill ha någon supermultifunktionell pensel. Du bara behöver en eller två penslar i din lilla necessär. Annars hade jag skippat den. Satsa på Flair eller Hiccups penslar istället skulle jag göra. Minst lika bra penslar, om inte bättre ärligt talat, för en mycket billigare prislapp. Annars superfint, superkul lansering. Jag tror att jag kommer älska Loose Bronzer allra allra mest. Men jag kommer absolut att använda den matta också. Och jag är så glad över att jag valde två riktigt bra färger. Men glöm inte bort att tävla på min Instagram hörni. Det betyder jättemycket för mig. Det är väldigt, väldigt enkelt. Du bara följer mig, lämnar en kommentar på den bilden. Och sen är du med och tävlar. Tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera och stå ut lite med ekot här inne, så kommer jag att fixa det. Och säg gärna till om du tycker någonting speciellt om den här videon. Är ljuset dåligt eller någonting annat dåligt? För då jobbar jag på det. Tack för att ni kikade.